Hej och välkomna ska det vara till ett sprillans nytt ARK-avsnitt här på min kanal, Hej Softies. Är du pirat eller? ARK! Det är ARK. Apropå pirat, det skulle ju släppas ett sånt där ascoolt spel som heter Atlas. Detta borde du veta. Det känns som ett spel som har funnits jättelänge. Det var byggt på ARK-motorn. Så att allting under allt Gucci skinsen och allt det där, så var det ju bara ARK. Allt var ju ARK-baserat. Alltså det var så jävla dumt. Och alla var ju så peppade för det. Varenda människa var ju peppad för Atlas, för trailerna såg så jävla coola ut. Man kunde, du vet, det var ett RPG, MMORPG i Survivor-stuk. Men var inte det ett bra spel? Det var helt fruktansvärt dåligt. Var det? Anyhow, gott folk, hej! Jag ska ta den här droppen. Är ni inbitna Atlas-spelare? Skriv en kommentar. Skriv en kommentar. 16 citroner, så vad fan är det här? En journeyman stone pickaxe. Men sluta fjanta runt nu. Ja, men... Bruka allvar. En journeyman shield. Ja, det suger. Vilka goda grejer. I trä. Ja, en träsköld. Ja, det var ju kanske inte så mycket hurra över. Idag är vi inte här för... Oj, jävlar, här är det rex. Idag är vi inte här för att leta rexar eller döda brontos eller plocka loot. Vi är här för att bygga växthus. Har vi färdiga croplots i rätt storlek? Vad har vi sagt att vi ska ta? Vi har sagt medium. Då har vi... Inte det. Vi gör så här. Jag gör några. Ja, gör 4 stycken. Det kan hända att vi behöver sten. Tyvärr. Nej. Jo. Jag fixar sten. Ja. Hur mycket sten behöver vi? Det är 300, 400 eller 500. Men kan vi inte bara ta large croplots då? Vi kan göra det. Jag tänker så här att vi kan ju prova. Ja, så tänker du. Så tänker jag. Vad som ser bäst ut. Ja. Så här ser det i alla fall ut i basen numera. Det är liksom lite halvbyggt. Här är ett litet... Man ser att vi har lagt tid där. Så sätter jag upp kameran där. Ja, men titta här vad fin den här blev. Det tycker jag är coolt. Och här. Det här ser man verkligen att det är nedlagt tid på. Ja, jag tycker att det var mer här borta. Okej. Okay. Men det är jag då. Kroppplots. Har du tagit upp de som var här eller? Nej. Large kroppplots, 5 stycken. Nej. Jag har gjort 4 small nu. Medium small? Jag vet inte ens om man kan ha dem i small. Ja, men så att vi kunde prova vad vi kände för. Ja. Men du tog inte med någon sten så att det... Small kände jag inte för, kan jag säga. Här har vi sorterat ut alla våra saddles. Saddle! Och här är all gear. Sen har vi en trott. Oh. Tråg, säger jag. Tråg, ja. Fodertråg. Ja. Med mat. Och här har vi en liten... Ja, du har lagt mat i den nu. Ja. Ja. Så, nu är det fullt... Det är fullt med kött och bär i alla nu. Ja. Puh, fan nice att det blev natt helt plötsligt. Ja, men det kan ju vara trevligt. Ja, det kan faktiskt vara väldigt fint. Vi har greenhouse-saker. Ja. 14 väggar. 6 roofs, 1 dörr, 10 ceilings och 4 sloped wall. Oh. Jag tror att det är it's everything that's needed. Det låter som det. Vad har du... Du tog inte kristallerna eller? Nej. Ja, det finns några kristaller kvar där. Ja, bra. Jag ska bara fixa en grej. Du är tung. Tung är du. Ja, som fan. Hur sa vi nu då? Skulle vi bygga helt in till kanten eller skulle vi inte göra det? Nej, inte. Fast det blir ju det. Nej. Det blir det väl inte. Om vi ska göra 3x3. Men det är ju 5x5 väl? Ja, men 3x3 då? Det är ju en innanför. Ja, men då blir du första här. Det blir ju så där. Jag skulle vilja ha den här. Men den här är ju inte 5x5. Den här är ju 5x4. Ja. Det är ju fel. Jag frågade om det var 5x5. Jag skulle vilja ha den här. Nej, det har jag aldrig sagt. Jo. Nej. Nu tror jag du hittar på. Nej, okay. Jag frågade nu. Men, precis. Så här skulle jag vilja ha den. Fan vad det... Det ser dumt ut när skuggorna flyttar på sig hela tiden. Det ser ut som att det laggar.
Ja, för den liksom rycker fram lite. Ja, i och med att solen är så långt nere liksom. Ja. Ja, men då är det ju ett problem vi har. Då behöver vi bygga ut ett steg till. Jag har ju som har satt upp väggar hela vägen där nu. Ja. Runt hela skiten. Ja, stackars softies. Vi behöver sätta ut några ceilings till sen är vi redo. Ja, vi behöver riva alla väggar också och sätta dit dem igen. Men vad fan satte du ut om det för då? Kolla under här. Ja, där nere ja, precis. Det är tredje gången du ramlar ner idag va? Åh gud, vad lite hopp jag hade kvar där. Jävlar, vad lite hopp jag hade kvar där. Nej men du, jag har det. Vi behöver inte. Vi kan ha en ram utanför som vi pratar om. Fattar du? Bara åt ett håll eller? Nej, men vi kan ha ramen runt i trä. Vi har ramen runt här i trä. Titta vad jag gjorde. Vad har du gjort? En lampa? Ja, två stycken. Fan vad nice. Jag höll på att dö här. Var det ingen som brydde sig om det? Nej, det, nej, det tror jag inte. Gott folk! Kan vi få upp en liten dödstum? en liten tumme här på kanalen för det är mer ark. Death. 1000 tummar upp, allt blir inget mer avsnitt. Nej, nej. Det har jag också sagt, men jag får inte 1000 tummar ändå så de verkar inte vilja se mer. Eller så tror de bara inte på att vi... De litar inte på oss. Ja, det är ju så sant. Jag har ju fortsatt lagt upp ändå. Ja, där är den jäveln. Alfan? Nej, men vänta. Är inte det där den alfa då? Jo, det är den. Ja, fast det där är inte den. Det där är den level 20. Den var 20. 50 var den andra. Var den? Ja, 50 eller 55. Aha. Men den kan vi ta sen. Men förstår du vad jag menar? Alltså att vi tar trä runt här. Ja. Hela vägen bort hit då, eller? Eller om vi bara gör... Eller om vi bara gör en kant ut så. Och bygger upp med... Då vill jag ha en triangelvägg här i så fall som håller upp alltihopa längst ut. Om du börjar bygga den så bygger jag klart växthuset. Vad säger du om det här? Då ska jag bara ut och skörda 1000 sten. Nej. Men vi har ju inget. Varför har vi inga ceilings och grejer? Jo, för fan. Vi har massvis med ceilings. Och trekantiga väggar. Fan vad jag hatar det här byggsystemet. Jag tror jag satte den i underkant nu. Jag skulle kunna riva en gate här. Nej! För det är jag jäkligt snabb på. Nej, nej. Alltså vi har massa ceilings, vi har massa väggar, vi har massa allt. Inte det jag behöver. Don't be a douche. Vi har inte det en skärtdusch? Don't be... Vad det kanske är. Ja, det tror jag. Men jo, jag behöver sten. Det finns inget av det jag behöver. Ja, men vad fan, softies. Ja, du har craftat fel saker. Du har craftat fel saker. Av allt vårt material. Det är fan helt otroligt egentligen. Fan, vi behöver... Så mycket material och så mycket grejer och så har du gjort fel. Vänta nu. Hade inte jag en ceiling till? Eller satte jag den legit här under? Du satte den nog där under. Ja, det gjorde jag fan med mig. Ja, hur ska jag kunna komma åt den nu då? Quets med plattform. My ass att jag har tillgång till det. Men det är det man får använda. Jag gör så här. Om du inte kan köra någon parkour. Titta här då, gott folk. Är jag inte bra, så säg mig. Oh my god! Om du inte är bra så ska folk säga till. Är det där du sa? Ja, lite så. Ja, du vet. Gott folk, vill ni se Fortnite med softies? Så kommer ni aldrig att få göra det. Det är några stycken som har frågat faktiskt. Alltså... Sen tror jag mer de har frågat för att de vet att jag säger nej. Jag tror inte det är någon som har frågat för att de faktiskt vill det. Det hade varit det är klart att de vill. Du nej, det tror jag inte. Är du helt jävla skogstokig? Eller är det klart att de vill? Jag hade liksom suttit och väntat i den där bussen eller flygplan och bara väntat på att du ska spela in färdigt. Tänk om man hade kunnat sitta kvar. Jag hade inte hoppat ut. Sån är jag! Sån är du. Som inte hoppar ut. Han är ingen teamworker så att säga. Väljer livet för F4. Trött är vad du är. Ja, men det är åldern vet du. Det är det faktiskt. Ja. Kommer du eller? Ja. Ja, för fan. 4. Blir jag jagad nu? Nej, det blir kan jag. Man sätta lampor in i det här växthuset? Ja. Det hade varit snyggt, eller? Men vi har bara golvlampor än så länge. Ja. For now.
Så kan man ju måla lamporna också så man väljer vilken färg de ska lysa. Hur gör man det då? Kan man inte bara... Ja, just måla färg. Det. Så. Ha! Ha! Ska du ha en steg upp på taket? Ja, men jag tänker why not? Coolt va? Ja, upp på glastaket och knata. Jävla ja. Härligt. What can go wrong? Ja, precis. Oh my god, vad mycket nu sa du skit och sitter fast här. Här har vi en parasaur. En carbonacaras. En terry. Och en morsa choppy. Varför rör de sig inte? Ja, de som sitter fast i väggen där. Min. Ja. Ja, de är trevliga. Okej, okay, så. Nu craftar jag ett gäng här. Det kommer ta en stund. Vad är det du craftar då? Sloped wall. Snyggt. Fasen vad det lyser där borta nu. Så där. Jo, vi har lampor för att du gnällde på att det var natt. Jag tänker att vi tar large crops. Vi har inte provat de små än. Can't place large crop plot is abstracted. Ja, du får nu sätta ut... Hur fan var det? Jag fick göra det i någon speciell ordning. Jag kanske satt ut dem innan väggen eller någonting. Där kan jag väl hålla med om att det är skit fortfarande bygget. Du kan vara skit. Blir jag triggad. Monami. Monami. Det är i alla fall växthus över hela skiten här nu. Över hela skiten? Mm, sätter du medium? Gjorde du medium kroppsplots nu? Nej. Nej. Small. Så, ja, 4 har jag. Men vi behövde ju inte mer än 4. Nej, vi sa att vi slår dem i hörnen. Det var därför. Men jag vet inte ens om vi kan odla sådana där i small. No fertilizer to deposit. Jag har aldrig testat, så jag vet inte. Ja, men det är väl bara hämta en? Ja, men gör det. Jag skulle ju bygga det här vägggrejen. My god! My god! Vad är det här då? Det man här kanske bara kan ha bär i dem där, tänker jag. Rockarot, det är faktiskt en stor potentiell möjlighet att det faktiskt är så. Ja. 5. Hur är det här då? Jag åt upp för att jag är dum i huvudet. Var det gott? Fan vad dumt det blev då. Ja, det blev dumt. Det där kan man ju inte göra. Nej, man kan fan inte ha dem i small. Det gick inte. Goddammit, vi får göra medium, gott folk. Vi är strax tillbaks. Så där, då har vi gjort medium kroppplots här. Det var 1-0. det är för att du ska ha en sportmässig chans att veta vad jag håller på med. Ja, jo, man, det vet man aldrig. Så! Kolla här då, game changer. Men kolla här då, game changer. Nej! Crop in a crop section. Ja, man kan faktiskt göra så. Men och använda dem. Vi behöver inte små plots. Jo, alltså. jo! Vänta, det blir fint. Men vad ska vi ha det till då? Jag har fram på mig. Ja, vänta då. Jag hämtar fertilizer. Aj, mängder då. Jag hämtar alla andra från vi ska. Jag tog 144. Ja, det är räcka. Det borde räcka. Nu ska vi se här. Vad är det här då? Det här är... Rockarot. Savorot. Savorot. Gräs. Citronalsid. Så det får fan med räcka. Och så blev det dag också. Gud vad mysigt. Nice. Nice. Vad har du planterat här nu då? Mayoberry. Ja. Okej. Okay. En sån. Och en... Vad tog jag? En sån. Sån. Och en... Sån. Vänta nu. Ja. Jag väntar. Vad fan var det där då? Det var... Är det long grass? Rockarot? Då ska det vara save root här va? Ja. Ah! Oj, oj, oj. Det blev grönt direkt alltså. Ja, den ena där växte upp snabbt som funken. Egentligen så skulle du bara kunna ta narkoberis här inne, Tobianus. Jo. För det hade du i alla fall haft någon användning för. Ja, men stimberis kan vi göra stimulans av. Och den andra så kan vi tämja med, tänkte jag. Det är ja, men vi tämja med. Vi gör ju grönsaker för att tämja med. Ja, men det ser väl lite kul ut. Ja. Försöker man göra någonting fint och vad får man? Skit. Nej, det har du faktiskt inte fått. Jag hittade en ascended pickaxe förut, sa det. Ja.
Ja, det sa du. Och den fick jag inte heller. Nej, det är klart att du inte fick. Så det var ju jag som dödade. Så vad är det jag får? Skit. Du fick ingenting. Nej. Nej, exakt. Inte ens skit. Nu tar jag... Fick inte ett skit. Ja. Rex. Rex? Vilken är det vi har levlat mest av de här? Rex. Jag vet inte. Den här har 1100 HP. 1100 låter det sjukligt lite. Den 10 000 menar jag. Den här 10 000, den här hade 1150. Är det den här vi har levlat minst då? Det måste vara Rexy, det var den vi tände sist va? Jag har noll koll på Rexar faktiskt. Jag kommer inte ihåg vilken som är vilken. Men vad spelar det för roll? Vad ska du göra? Jag ska döda alfan. Jaha, men jaha, det får inte jag vara med på. Mitt i avsnittet sådär. Jo, du får gärna vara med om du vill. Nu går du, säger jag. Ja, men alltså det är så jättegult i den här soluppgången. Ja. Kommer du? Det ser hysteriskt varmt ut. Kommer du? Ja, jag är här. Kolla nu när jag blir avslängd av den här rexen i vattnet. Nej, det blir du inte. Nej, det blir jag inte. Där är den ju! Är det ju 55-an? Är det den du äter på? Ja! Ja, det var det. Vart är 20-an då? Ja du, de här ska byta plats. Det där var lite weird. Ja, någonstans här är det ju. Ja, den är död. Okay, den var ju här nyss. Va? Ska vi leta upp den? Ja, men vad fan, varför inte? Jag tänker att det är gött med XP. Och det där var ju skit, det där var ju skit, det där var ju skit också. 15 levlar, det går rätt in på melee damage. Ja. Det är kötthämtaren. Det är det. Man skulle kunna lägga speed på de här. By the way, gott folk! De har lagt in, de har fixat i senaste updaten. Eller ja, när vi spelar in detta så var det senaste updaten i alla fall. Då har de lagt in så man kan levla speed på... Och då ska jag flika in med, och det är alltså ifall man har valt det på sin server. Ja, eller det, är sin, sant, det är sant. Sin single play. Det funkar inte på officiella server. Nej. Speed på djur. Flygare. Ja, flygare. Ja, på djur gick det ju innan. Ja, men på flygare. Jag hittar inte den andra alfan. Nej, det är jävla konstigt faktiskt. Det är ju märkligt att de bara försvinner. Här borta, här borta. Dyker de upp igen. Det måste vara den som står där inne. Den var stor som fan i alla fall. Det är level 20 i alla fall. Ja, jo men det är den. Ja. Garen. Garen. Åh herregud. Ovi Raptor level 80. Det var ju mysigt. Ja, såg jag. Fick jag den också? Ja. Jag är pro på det här. Ja, du gjorde ju bara 4 gånger mer skada eller någonting. Ja. Så det kanske inte var så konstigt. Vi fick en ramshackle klotthatt. Den kan du ha på dig. Wow, vilken skit. Sätt den på rexen. Kan man göra det? Nej. Nej. Men det hade varit kul. Ja. Det var riktigt jättekul. Roligt. Jättekul. Hur går det med vårt växthus? Är vi klara eller? Vi väntar väl bara på att det ska växa upp. Precis som du. Så vi får se hur det ser ut. Rolig du. Okej. Okay. Det kommer ju inte ske i detta avsnittet dock. Nej, det tar lång tid. Men gjorde du klart det utanför där eller? Ja. Ja. Jajamän, titta där. Ser du de där trekantiga väggarna som satelliter? Jättefint softies. Ja, det ser lite trevligare ut så tycker jag än att det bara ska hänga i fritt i luften. Stör jag mig på, vet du, det går inte. Varför kunde jag inte stänga? Det är en till alfa nere. Nej, du driver. Nej. Vart då? Rätt nere för växthuset. Ja, fan, vi kom ju precis därifrån. Ska vi ha... Jag tänkte att man skulle kunna ha en dörr här också. Vi får ta bort den här kroppkotten. Nej, det går inte. Varför ska vi gå ut där? Titta på den fina utsikten. Jag kollat det på. Fan, det är en alfa till där. Ja. Det var ju det. Ska vi ta den eller? Ja, det kan vi ta. Ska vi ta den med fåglarna eller? Ja, jag orkar fan inte hoppa på rexen. Det är jävla mycket jag håller på med. Vad är det för level? 150? Ja, jag har inte kollat. 35. Okej.
Ja, det är väldigt bra ställe för XP det här. Det är ju alldeles konstant. Ja, det är det faktiskt. Jag har kikat här i min single player och det är också. Det är aldrig alfa här nästan. Det är någonting i våran värld. Men undrar om alfa dyker upp där man dödar dem liksom. Ja, men de har ju sina spånplatser. Ja, ja. Men jag tror att det är för att vi är här. Ska vi se. Men vad är det för skit vi får? Vad är det för skit vi får? Vi har ju ett skåp här nu. Där vi samlar all våran skit vi får. Ja, här. Precis. Nu börjar vi få det. Det är ju för fan ut som rajs och fan en regnbåge här inne. Helvete, det jag klämde mig precis. Ja, du menar ju sadellådan. Nej, den andra lådan. Här. Verktygs. Här. Ja, verktygs och armlådan. Ja. Nu skulle vi kunna sätta ut den här belysningen här igen. Jag vill ju ha annan belysning. Ja. Vi kan ju fixa det kanske till nästa gång. Ja, det kanske vi skulle kunna göra till nästa gång. För att det skulle se så mycket trevligare ut. Om det inte är så svårt att fixa, tänker jag. Det ska vara jättelätt att fixa. Fan, vad nice. Ja. Kolla, ja. Vad fint. Äntligen så bygger vi lite på basen. Det har vi fan med... Tryckt jag dragit ut på det. Ja, vi har dragit ut på det. Jag vet inte om jag gillar det. Nej. Jag menar, det krävdes att jag faktiskt byggde upp det här för att du skulle inse att vi behöver bygga. Vi behöver också göra ett ställe där vi ska ha den här fabriketen. Sa vi att vi skulle ha den här uppe eller? Nej. Nej, det sa vi aldrig. Vi vill bara ha den någonstans i närheten av de här skåpen. Så nära som möjligt. Men tror du man kan bygga ceilings över här och sätta fabricaten där och så går vi på skåpen? Det går inte att gå på skåpen. Nej. Eller du kan gå på skåpen, men du sjunker ner i dem. Men du vet sådär som... Ja, jobbigt. Ja det, så blir det 100% av gångerna man går på dem, så att det funkar inte riktigt i det här. Då är ju frågan om vi ska ha fabricaten framför bara här. Ja, liksom och här. Smittin i så fall. Ja, men det kan vi ha. Smittin och fabricaten framför, för det är ju här allting allt vi har varandra. Varför ligger det sten här till exempel? Det, jag vet inte, jag har inte lagt det där. Det där är all you. Du hade ju inte behövt gå och fixa sten ifall du bara hade tagit från rätt låda. Om jag hade vetat vilken låda som var rätt så hade jag tagit den. Det här går inte snabbt. Just det, vi har ju PvP på, jag kan ju däcka dig nu. Nej, alltså hallå team! Det finns ingen mening med att däcka någon. Nej, det gör det inte. Sluta. Vilken pil du har i ryggen. Händer ingenting? Stop it. Är det för att vi är i samma klan? Vänta nu. Jag ska se ifall jag har någon torpor. Nej, inte ett skit. Ja, fan! Men jag är halvdöd förresten. Av värme, ifall du också är det kanske. Nej, jag har ju så himla mycket fortitude. Ja, jag med. Men ullbyxor gjorde ändå varmt. Fan, jag som letar efter en toalett. Jag skulle sätta den här emellan, för jag ville sätta mig här. Alltså. Ja, men jag hittade ingen. De är så dyra så jag vill inte crafta dem. Nej, jag hittade den i skåpet. Gjorde du? Ja. Inte i byggskåpet? Jo, jag tog den därifrån. Men jag har haft den i mitt inventory hela det här avsnittet. Jaha, för jag sökte efter toilet där. Nej, det är jag som har... Oj, by the way. Här hittade jag en 145 Fiomia. Nu, eller? Nej, häromdagen. Det var ett barn. Mamman dog. Nej. Och barnen blev kvar. Så här uppe står den ena. Ja, det är den som är på... Längst där uppe. Ja, den bara står där och bajsar och är rädd. Ja, och sen finns det en till under den gröna obelisken där borta. En till bebis. Ja, den har jag inte hämtat. Men skitsaksamma. Gott och folk om. Ni kommer få se lite tumnagel eventuellt när allt detta har växt upp. Förhoppningsvis. Gissningsvis. Fan, du är inte så dum på det där inte. Aj, aj, aj. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp, lite kommentar, prenumerera och kika in Softies kanal, för där kommer nästa arkavsnitt i morgon eller övermorgon. Lite beroende på hur vi gör. Oh yeah, hype! Partyfredag! Kan jag get hype? Vi ses. Hej då! Hej då!